De kunde inte ens stå, för de bara klippte och klippte bort och så sätter nästa på henne. Fan. Och att säga att en tjej ser ut sådär när hon njuter. Hon kan inte ens stå, hon är helt borta, hon känner, hon är helt avkopplad. Kolla. Kolla, hon är helt medvetslös för fan. Fan. Jag vill faktiskt inte se mer. Vad var det ni som du var med, men sen har du tagit saken och börjat sätta.